över ett här, så att det är väl dags för oss att börja dra igång det här andra webbinariet i serien Hållbar digital förmedling, som är en del av Riksantikvarieämbetets serie K-samtal. Och vi är otroligt glada över att se så många av er här och se så många av er som tog del av första webbinariet och gjorde det både live när det sändes, men även så här i efterhand. Och det kommer ju givetvis även att gå alldeles utmärkt att ta del av webbinariet idag i efterhand, så att ni kan sprida det vidare till kollegor och andra som inte kan vara med. Eller om ni vill ha några repriser på någonting som vi säger här. Vi som står här framme just nu, det är Björn Sundberg, jobbar på Kulturarvsstudion på Riksantikvarieämbetet. Fredrik Emdén, jag är kollega med Björn och jag jobbar med omvärldsbevakning. Och Lina Wennersten, och jag jobbar också med omvärldsbevakning här på Kulturarvsstudion i Visby. Och det är ju ett Visby som har bäddats in i fantastiskt mysigt snötäcke, som vi står här just nu på plats på Riksantikvarieämbetet och tittar ut med de här stora fönstren och ser ett underbart snölandskap här utanför. Det är härligt idag. Förra webbinariet var ju väldigt välbesökt och väldigt mycket engagemang i det. Och det är ju någonting som vi givetvis är superglada för här från arrangörshåll. Men framför allt så tog vi med oss många olika positiva saker och både tankar som delades med sig i chatten och sådant som ingick i själva programmet där. Och själv, vi har funderat lite över vad som var den bit som vi själva ville påminnas lite grann om. Och då vill jag börja med det som ingick i intervjun med Neil från RMC Retro. Och jag tycker att han hade ett väldigt, väldigt bra citat där han nämnde det: "If you start a YouTube channel to make money, you're probably in it for the wrong reason." Och det tycker jag är intressant satt i kontext att han efter 2 år startade från absolut noll och ingenting, hade kommit så pass långt så att han idag kan leva och ha ut en heltidssysselsättning av just sin YouTube-kanal och den förmedling han gör. Men att det viktiga någonstans för att komma framåt och att hitta vägen, det är ju att hitta den här glädjen och engagemanget i sitt berättande, i sitt förmedlande. Att det är det som verkligen är kärnfrågan, och sen hitta olika finansieringsmodeller och annat framåt kring det och fortsätta, ja, bygga på det. Så det är vad jag tar med mig som reflektion. Får jag bara skjuta in här att Ja. ni som lyssnar får jättegärna skriva vad ni tar med er. Ni som var med på första webbinariet eller har tittat på det i efterhand, så får jättegärna skriva vad ni tar med er från det i chatten nu. Det är spännande att läsa. Ja, jag tar med mig från förra seminariet det här som vi pratade mycket om, communities, att bygga communities. Det förekom både i de exempel som vi tog upp och i diskussionerna och i chatten. Det här, vikten med att dela en gemenskap, att man upplever en känsla av medlemskap som man är beredd att investera i. Det här var ju någonting som Neil på RMC Retro var inne på ganska mycket. Han har ju i hög grad lyckats med det, att skapa en plattform för en community att mötas på. Och det som jag särskilt tänker på när jag tänker på den intervjun var det här han berättade om. Han jobbar med det här museet i Swindon som heter Museum of Computing. Och där har de varje söndag en livestream där de går runt och dammar av datorerna och chattar med publiken samtidigt. Tyckte det var ett fantastiskt exempel på det här, hur man lyckas hitta ett format för sin målgrupp. Så det är jag nyfiken på att få höra ännu mer om idag, hur man skapar communities. Ja, jag tar ju med mig också det här engagemanget som vi hade på plats i webbinariet. Det vill säga att det känns som att det är en sorts början på någonting. En början på att föra ett samtal kring det här, och väldigt många är liksom i startgroparna. Så det finns otroligt liksom en potential just i att hitta sätt där vi kan hjälpas åt och samverka kring det här. Så det tar jag med mig, och det ska vi också återkomma till lite grann. Mm.
Så här, vi fick in en jättebra reflektion från Martina här. Jag fick med mig en bekräftelse av att äkthet och ett uppriktigt intresse går hem. Och även nördighet. Verkligen jättebra reflektion på lite samma tema där. Så, och Helena skriver, bra att få en översiktlig beskrivning av olika sätt att ta betalt för det digitala. Varje organisation har olika förutsättningar för att ta betalt, så det är bra att få en bredd i vilka sätt som redan används på olika håll. Och det är ju precis viktig del varför vi gör det här och varför vi måste hitta olika sätt att mötas och inspireras av både varandra inom sektorn men även utanför den så, på olika sätt. Mm. Ja, hörni. Ja, igår så fick alla deltagarna i det här webbinariet ett mail från Björn. Med bland annat en länk till en artikel från tidningen Rolling Stone. Den här artikeln var skriven av Bernadine Brucker-Weeder. Har rubriken A Race to the Bottom. Why Museums Need a Digital Strategy. Det här var en artikel som vi tyckte var intressant och som jag har förstått också att den har diskuterats lite grann i branschen. Och den handlar om upplevelsen av ett museum i en allt mer digital värld, om behovet av att bygga upplevelser. Och artikeln den tar ju upp bland annat jämförelsen mellan museer och media och vad som händer när media. Vad som hände med media när internet slog igenom. Den här skribenten, hon motsätter sig att museets byggnad skulle vara kärnan i erbjudandet. Att det är föremålen och de som har förmågan att berätta föremålens historia som är kärnan. Alltså föremål och expertis. Så skriver hon att jag uppmanar er att sluta försöka återskapa offline-utställningar online. Och du säger också att försöka göra det analoga digitalt är som att be ett nyhetsankare läsa upp en bok i tv. Så sluta ge bort saker gratis. Är väl det som är hennes konklusion. Ja, och vi tänkte försöka liksom lyfta några tankar kring det här eftersom vi har förstått att det diskuteras. Så vi har förpratat några av er eftersom vi är så många så kan vi liksom inte ha det fullständigt öppet, men vi hoppas att alla kan delta i samtalet via chatten. Så jag skulle vilja se om vi har Stefan Karlsson från Arsenalen med oss. Ja. Hej Stefan, yes. Välkommen. Hej. Tack. Vi har ju haft lite kontakt kring det här. Du hörde ju av dig för att ni på Arsenalen har funderat i de här banorna. Ska vi ta med alla panelister direkt? Eller ska vi ta det är jättebra va? Då, jag välkomnar dig Stefan. Och sen så ska jag se om vi har Max Valentin från Fabel med oss. Jag är med här. Vad fint. Hej. Ja. Hej. Och du har ju, Fabel har ju bland annat jobbat mycket med crowdsourcing och crowdfunding och sådana saker. Stämmer bra. Och också med det här softturism som ni har hört om förra gången. Och så ska vi se om Aron Ambrosiani är med också. Ja. Hej Aron. Ja, hallå, hallå. Digital producent på Nordiska museet. Yes. Och Sofia Dahlqvist. Hej Sofia. Hej. Som ju jobbar på Stadsmuseet i Stockholm men som också är konsult inom digital pedagogik. Så jag tänkte höra lite vad ni tänker när ni har läst den här, för den är ju liksom lite skarp den här artikeln i sin uppmaning att man inte ska ge bort saker gratis utan att då kommer det bli liksom, då blir det undergången kommer då. Vad säger du Sofia om det här? Hur tänker du? Vad tänkte du när du läste det här?
Jo, men någonstans, han lyfter ju intressanta saker och liksom kommande utmaningar. Samtidigt som jag kanske tycker att det är lite förenklat att se ett museum som en tidning. Jag tänker där är ändå det här lite mer 3D-formatet som vi jobbar med. Men däremot så tror jag att det är liksom i det digitala formatet att det är just berättandet och föremålet och att kunna göra det riktigt bra som är någonting som man ska satsa på. Och Stefan Karlsson då på Arsenalen, ni har ju arbetat en del med de här frågorna, försökt pröva i fram vad gäller betalmodeller. Hur ser du på det här påståendet då om att ni måste, museer måste ta betalt för sin kunskap och sina samlingar på nätet? Ja, det är lite tudelat det där, för att problemet är ju att de som gör det här kostar ju pengar. Och om jag då har betalt från en finansiär på något vis som ger personalen lön, ja, men då är det inget problem. Då kan jag ge bort hur mycket gratis som helst egentligen. Men många har ju inte den förutsättningen, utan att personalen kostar ju pengar då, och ger jag bort då det här gratis, då är frågan då, vad ska vi då tjäna pengar på? Och då är det kanske så att det här digitala kanske inte nödvändigtvis måste vara det som vi drar in pengar på. Men det kan vara en del av att dra in det. Så att jag tycker väl att det som skrevs var kanske lite väl kritiskt och hårt på det viset. För vi har väl sett det lite som att vi och många andra gör det här för att locka folk som kanske inte visste om att den här typen av samlingar, den här typen av föremål, den här typen av kunskap, att det överhuvudtaget existerar. Att man då når ut till en målgrupp som vi annars aldrig hade fått tag i. Så att vi har ju kanske hittat personer, olika typer av både nationellt och internationellt då, som helt plötsligt har fått upp ögonen för att vi existerar, Sverige finns, den här samlingen existerar, vad spännande, här skulle jag vilja lära mig mer. Så att vi har väl lite sett det som, och jag tänker väl lite så, att vi har ju då en möjlighet att försöka få ut det här budskapet. Och jag funderade innan mötet här att de flesta i världen känner nog till Mona Lisa som bild, och lägger man upp den bilden någonstans så är det nog väldigt få som inte kan säga vad bilden föreställer. Alltså alla vet att den finns. Alla har sett den. Men likväl så är det, jag vet inte hur många besökare de har på Louvren varje år som kommer för att titta på den här, egentligen ganska, kan man ju tycka, ja, men det är ju bara ett foto, det är ju bara en bild. Den kan ju titta på nätet på den. What's the point att gå dit och titta på den? Men folk gör det. Så att vi ser väl lite det här att det kan vara ett sätt att få folk att bli intresserade för ett ämne. Då är det den marknadsföringsdelaspekten av det digitala materialet. Ja, alltså det är ju en del i det. Men sen naturligtvis då, så ska man ju försöka göra mer än bara marknadsföra, utan även någonting annat. Och det är lite där problemställningarna dyker upp då. Hur gör man då det? Och vad kan man ta betalt för? Vi kommer kunna utveckla det senare. Jag tänkte också bara höra Aron Ambrosiani då på Nordiska. Mm. Vad var dina tankar? Tänker du, liksom, håller du med om grundpåståendet att det är liksom samlingarna och expertisen som är museernas selling point? Ja, det håller jag med om. Sen är det ju, ska man säga, det problematiska eller begränsade i den här artikeln tycker jag är att den utgår från amerikanska konstmuseer, som ju är en sorts museum, men verkligen inte alla sorters museer. Framförallt just hur vi är så väldigt olika finansierade, olika verksamheter, det som Stefan var inne på alldeles nyss. För där tror jag ändå att det är viktigt att framhålla att museerna i sin liksom offentliga demokratiska roll, där många av oss har varierande grad av offentlig finansiering, i det ingår också att finnas tillgängliga för allmänheten. Det vill säga inte i första hand stänga igen de digitala portarna och börja ta betalt. Så jag tror att och där gäller det kanske framförallt samlingarna, att betrakta samlingarna som en allmän tillgång som vi förvaltar åt allmänheten för evigheten. Men
snarare tror jag då att liksom den andra halvan av hennes business case som hon lägger fram, tillgången till museets expertis, där tror jag att vi kan rikta in oss och använda det som en av många finansieringskällor genom att erbjuda tillgång till personalens tid i form av livevisningar eller frågestunder eller vad det nu kan vara för olika digitala sätt att använda det här. Där tror jag att hon har helt rätt i att peka ut det som en möjlig intäktskälla nu när det är svårt att göra samma sak i de fysiska byggnaderna. Man på något sätt behöver ringa in vad är det som ska vara fritt och gratis och vad är det vi skulle kunna ta betalt för om man då är ett offentligt finansierat museum vill säga. Vi har ju också med oss helt privata aktörer tror jag här idag. Vad säger du Max Valentin? Ni har ju arbetat med lite olika såna här business cases. I min läsning av den här texten så det första jag reagerar på, det kanske bara är jag, men jag tycker att det finns en begreppssvårighet i det hela. Personen liksom refererar ganska mycket till digitization, alltså digitisering, sånt som Riksarkivet gör väldigt mycket i Härnösand, när liksom, ja, olika typer av kyrkoböcker ska bli till pdf-er som man kan ta del av. Men caset handlar ju egentligen om det som vi ofta refererar till som digitaliseringens påverkan på våra processer. Så det här, där tycker jag bara, jag blir undrar lite grann vad personen vill. Men jag tänker mig att diskussionen inte handlar om digitiseringen, för att precis som så togs upp i början, så om vi gör en VR-värld av Sixtinska kapellet så är det givetvis inte samma sak som att stå i Sixtinska kapellet. Det är vi alla överens om. Och den poängen går ju fram och tycker jag inte är något konstigt. I övrigt så tycker jag då, om det är så att det handlar om liksom den digitala transformationen som är ett tredje begrepp som ofta används i samband med digitaliseringen, digitiseringen, så handlar det om att våra processer på något sätt påverkas. Och där börjar det ju bli intressant. Och då tror ju jag att den här artikeln har helt fel. Vi behöver inte en digital strategi. Alltså, svenska offentligt drivna organisationer behöver inte sitta mer och klia sig i skägget och fundera över vilken strategi ska vi ha. Utan den stora frågan man ska ställa sig, det är ju varför går människor på museer? Och om man kan svara på varföret, då kan man digitalisera någonting. Det finns ju massa varför människor går. Och där tror jag vi behöver liksom, istället för att titta på målgrupper kanske demografiskt, att unga och gamla eller något sånt, utan tänka på vilka bevekelsegrunder det är. Och då är det vissa som vill utforska och bli överraskade, därför går man på museer. Andra vill bara undvika att det regnar. Och en tredje grupp vill liksom visa upp för sina kompisar att de kan någonting, glänsa. Och det finns säkert mängder av olika anledningar till varför människor går. Men det är den centrala frågan, för det är varför det som ska digitaliseras. Och inte vad. Ja, det är min startpunkt i alla fall. Ja, det här känns ju som att det här är liksom en liten upptakt till någonting. Men det väcker ju just när, eftersom det är lite tillspetsad så är det kanske lite, väcker en del frågor. Och Sofia, du som kommer då från det pedagoghållet och kanske mycket arbete med skolan och sådär. Håller du med om det här att man måste liksom hitta en tydlig, det som Aron var inne på, att man måste kanske tydligt bestämma sig för vilka delar som ska vara totalt öppna och som man aldrig ska sätta en prislapp på. Och alltså, så. Personligen så tycker jag ju att skolan alltid ska ha en gratis ingång till museerna. Nu sätter jag ner foten här vad det gäller den fria entrén, så tycker jag att heja den fria pedagogiken. Som är liksom en, det är ändå i skolan så möter man ju, det är lite klyschigt men att man möter alla. Men jag hör dig lite dåligt Sofia, kan du ta mikrofonen lite närmare? Ja, hör nu mig bättre nu? Bättre. Ja, men någonstans tycker jag det här att skolan tycker jag ska ha en gratis ingång till museerna oavsett om det är digitalt eller när man kommer till museerna. Och att det här med gratis pedagogik är någonting som jag vill lyfta både digitalt och på museerna. Men att i det utbudet så handlar det jättemycket om att vara att kunna möta en grupp på ett pedagogiskt bra sätt, oavsett ifall det är i museet eller digitalt.
Så det är någonting som, och där tror jag att det finns jättestor potential att liksom bara prova sig själv. Sen tänkte jag också det här med, apropå det här med digital strategi och så. Jag tror jättemycket att en digital strategi kan vara att testa, att våga prova, för att man kan liksom inte hitta en modell som funkar för alla verksamheter. Och där skulle jag verkligen vilja ha mycket mer så här högt i tak, att våga testa och hitta sitt sätt i den här liksom digitala djungeln, får man ska säga. Jättebra. Tack så mycket. Jag har en kommentar på ytterligare. Ja. Vi har ju sett lite, eller jag har sett lite grann, att vi visar ju upp de militärfordon från 1900-talet. Och det är någonting som det finns ett ganska stort intresse av internationellt. Och det dyker upp då olika självutnämnda experter som vill visa hur duktiga man är genom att berätta för andra allting man vet. Och då letar man rätt på det som finns på Wikipedia, man hittar bilder och så gör man videos om det här. Och ibland så är de här synnerligen dåliga faktakällor. Men de får 500 000 visningar därför att de gör det på ett ganska bra sätt. Alltså de får väldigt många att titta på det. Och det ser jag som ett litet problem då, när man kanske då blir överkörd av andra som tar över vår roll i samhället då, genom att göra saker och ting oavsett vad det är intressant för en väldigt stor publik, men där det kanske inte finns så mycket fakta i det egentligen. Och då blir ju folk lurade in i att tro på saker och ting som inte stämmer. Alltså och det behöver inte vara att det är medvetet att man går ut med de här fake news, utan det är bara det att man har helt enkelt inte varit tillräckligt noga i sin research. Och där har vi ett väldigt stort ansvar och måste kanske fundera på hur gör vi då så att vi verkligen kan säga att här finns kunskapen om inom de här olika områdena då, så att är det någon som sticker ut, ja, men då kan man alltid hänvisa tillbaka till det. Så att influencers finns ju som vill tjäna pengar på, ja, bara vara där ute, och då hittar de olika anledningar till det. Så att jag vet inte om det är andra då som kanske har stött på liknande, där man har, ja, de här självutnämnda experterna då som är mer eller mindre bra. Då handlar det om att hitta liksom, museerna måste vara mer effektiva så att det på något sätt vi kan dominera på det området eller bemöta det. Mm. Jag tror att vi ska gå vidare lite, men vi fortsätter. Det här var liksom som en liten upptakt till ett samtal om det här. Och vi har fått in några kommentarer på det också. Så att, fortsätt gärna att fundera över det och skriva om vad ni har tänkt om den här artikeln. Och om det som har sagts. Tack så jättemycket. Jättebra reflektioner här i chatten måste jag säga. Och jag tycker det är många som nu här, senaste kommentarerna som är inne på just det här med, inte frågorna varför och hur innehåll i en digital strategi. Och varför och hur borde gå före vad kan vi ta betalt för? Och det ligger väl väldigt mycket i det. Att någonstans hitta den modell som passar. Och framförallt fundera över varför man gör olika saker. Så bra reflektioner i chatten tycker jag verkligen. Och bra engagemang. Nu börjar det verkligen rulla på här. Mm. Kul. Ja, hörni. Vi gjorde ju i förra webbinariet en workshop där vi tog upp en mängd olika, eller vi frågade vad ni behövde veta mer om och fick in en ganska stor mängd olika frågor där som vi har försökt på olika vis att hitta sätt att antingen angripa eller hänvisa vidare till eller annat. Och vi håller på med det här arbetet, och en del av det som vi presenterar idag som svar på de frågorna som var aktuella där. Några delar kommer det att dyka upp i nästa webbinarie. Exempelvis så har vi på gång att titta på juridiken kring offentliga aktörers möjlighet att ta betalt. För där hade vi många frågor och ett ganska väldigt, väldigt kärnfulla på det sättet. Så att vi har en eller möjligen några jurister som vi har vänt oss till som håller på att bereda någon slags underlag som ni kommer att få till sista delen där i webbinarieserien.
Men det är också så att bland alla de här frågorna som dök upp så är det för mycket. Vi hinner helt enkelt inte med det på de här tre tillfällena. Samtidigt så ser vi också att vi har ju jättestort engagemang för frågorna. Just nu så är vi över 170 deltagare på plats här. Vi är totalt sett 300 som har anmält sig till serien. Och därför så vill vi ställa en ganska enkel fråga till er som deltar nu. Och det är om ni ser ett värde av att fortsätta det här initiativet vidare på ett eller annat sätt. Och där är vi inte säkra på exakt hur ännu, utan det kommer vi att börja kika på om vi märker att det finns intresse. Ja, där kan vi stänga pollingen där. Ja, då delar ni resultatet där. Så vi ser här att en väldigt stor majoritet av er där ute vill gärna vara med och delta i framtida aktiviteter. 128 personer, och det är ett antal också som gärna vill vara med och engagera sig och driva ett sånt här initiativ. Och så är det några som inte har möjlighet eller intresse av att fortsätta. Så att det är väl ett ganska tydligt besked vi får här om att vi ska fånga upp det här och ta det vidare och göra någonting till framtiden med det. Tack så jättemycket för det. Bra för oss att veta. Vi kommer väl att skicka ut i samband med nu mot sluttampen här. Vi gör någon form av, nu tar vi tillbaka det här till arbetsgruppen. Och sätter oss och skissar på hur ett sånt upplägg skulle potentiellt kunna se ut. Och så kommer vi att återkomma ut till er. Och också då öppna för ni som då har visat intresse för att vara med och engagera er. Hur det ska gå till. Yes. Tack så mycket för detta. Nästa steg. Vill ni säga någonting om det? Eller nästa del? Ja. Mm. Vi ska ta oss tillbaka till medeltiden. Träffa lite bekanta ansikten. Ett av de casen som vi nämnde förra gången var ju medeltidsveckan. För medeltidsveckan ställde om till digitalt ganska snabbt under 2020. Och testade en stor bredd på betalningsmöjligheter, betalmodeller. Precis, och så ni kommer få höra lite exempel på det, och sen kommer det också dyka upp under det här klippet som vi hör, så kommer det dyka upp några frågor till er som ni gärna får då få svara på i chatten, så att vi kan liksom ha det samtalet löpande under tiden. Så att nu blir det några exempel. Och, ett case study kan vi väl säga. Ett samtal. Nej. Ja, i den här webbinarieserien så har vi tittat närmare på bland annat lite olika betalmodeller, och nu ska vi titta på ett case, nämligen medeltidsveckan, som använder sig av flera olika betalmodeller. Och då har vi med oss Björn Sundberg som ni känner, men vi har också med oss Susanne De Paulis. Hej Susanne! Hej! Var sitter du någonstans? Ja, nu sitter jag i gamla apoteket på Strandgatan i Visby. Det här är vårt kontor, och det var också här en meter ifrån mig som vi gjorde vår sändning i somras när vi hade 8 dagar livestream på YouTube. Och Björn, du var ju tidigare verksamhetschef för medeltidsveckan. Kan inte du bara ge en jättekort beskrivning av vad är medeltidsveckan? Ja, absolut. Medeltidsveckan är ju Skandinaviens största medeltidsfestival. En festival grundad i folkbildning och en vilja att locka till lärande om medeltiden. Men det blev inte riktigt som ni hade tänkt er förra året. Det blev ju inte riktigt som vi hade tänkt oss. Nej. Vi insåg ganska tidigt att det inte skulle kunna bli det. Vi var på ett möte som Länsstyrelsen hade i mars. Där det var samma dag faktiskt som första coronafallet kom på Gotland. Så då gick Björn och jag tillbaka från det här mötet och sa till varandra att vi måste nog göra lite olika scenarion här. Det var uppmuntran från Länsstyrelsen. Scenario A, vi kan köra en vanlig festival. Scenario B,
vi kan inte köra någon festival alls. Vad har vi för alternativ? Ja, men vi skapar scenario C. Vi gör någonting digitalt. Så var det. Att ställa in var inte ett alternativ. Nej, vi jobbar inte så. Nej. Och en vanlig festival har ni ungefär 40 000 besökare. Och när ni då skulle tänka om, hade ni någon idé då om hur många besökare som ni skulle kunna nå? Jag gick ut i media och sa att vi kunde nå 400 000. Vi har inte riktigt nått dit än, men det ligger ju bitar kvar på YouTube, så vi kanske kommer dit så småningom. Det som var viktigt för oss var ju att nå så många som möjligt, och det var utgångspunkten för egentligen alla val vi gjorde, att bygga någonting som var så pass öppet och lättillgängligt så att det inte skulle finnas en mängd trösklar, eftersom vi också skulle skicka ut en produkt som ingen hade en aning om hur den såg ut, vad det var för någonting. Så att svaret med målgruppsfrågan var verkligen jättesvårt då, och vi visste inte. Men vi tog programmet som vi brukar ha, och så hade vi har varje vår ett möte med de stora grupperna, de många artistrepresentanter och så. Så började vi titta tillsammans med dem, vad kan vi ha digitalt istället? Går att föra över från det analoga till det digitala? Och vi har ju jättemycket kurser och föreläsningar. Det är inget problem att göra det digitalt. Det har ju universiteten jobbat med länge. Konserter, sända konserter har ju gjorts ända sedan tv uppfanns. Men, så att vi hittade ju olika segment i vårt utbud som var lätt att digitalisera. Och sen hittade vi några som kanske inte var lika lätt, som vi undersökte med den här sommarfestivalen, där vi undersökte, går det att göra en marknad? Går det att sälja produkter som en virtuell öl till exempel? Så vi funderade mycket på innan, vilka saker funkar. Vad säger du om det, Björn? Just den här idén om gemenskap. Hur skiljer det sig åt? Ja, men det var en nyckelpunkt att vi inte ville förändra det, utan vi ville ha den väldigt utspritt, och vi ville att så många som möjligt skulle ha en möjlighet att faktiskt vara med. Och sen var det ju också viktigt att det kunde ju innebära att de tekniska förutsättningarna var olika, den tekniska vanan var väldigt olika. Så därför försökte vi formulera ner någon form av principer, att vi ville alltid att live skulle gå före förinspelat exempelvis. Och det var för att vi ville skapa en här och nu-känsla. Vi jobbar ändå med en gemensam upplevelse som sker här och nu, och det ville vi flytta över in i den digitala varianten. Vi har ju både professionella artister och hobbyartister som uppträder hos oss. Så en del har ju väldigt stor kunskap om ljudteknik och filmteknik och kan de här delarna sedan länge, medan andra var ju, som i alla fall jag, helt nya på de här områdena. Och vi ska komma ihåg att vi började planera det här i mars förra året, och det känns ju som en evighet sedan, men kunskapen och know-how nu när vi spelar in det här, det är ju en helt annan plats än vad vi befann oss på allihopa då, med vana att sända och titta digitalt. Jag tänker vi skulle komma in lite på och gå igenom de här betalmodellerna som ni valde att använda. För det var en hel flora av modeller. Hur började ni? Hur tänkte ni att ni skulle ta betalt? Vi utgick från en idé om att vi skulle ha en så bred finansieringsmodell som möjligt, där vi skulle kunna passa in så många målgruppers behov och intresse som vi bara kunde. Och det här var ju en väldigt både ambitiös och god idé, men det innebar ju även ett antal sidor, exempelvis att det blev en ganska komplex finansieringsmodell. Men utgångspunkten var att sändningarna skulle vara gratis för alla, och att vi skulle finansiera, att våra intäkter skulle vara huvudsakligen drivna via donationer. Alltså frivilliga bidrag från tittarna, för att man tycker om sändningen, det man upplever, och att man vill bidra. För detta så behövde vi någon form av basfinansiering, och det blev en Kickstarter-kampanj, den kommer jag återkomma till alldeles strax.
Sen så gjorde vi även försäljning av biljetter till särskilda evenemang, och det var ett flertal olika under veckan. Det var quiz kommer vi prata om, men vi hade även turnerspel, vi genomförde kurser och vi hade ett ganska brett föreläsningsprogram där. Så att där var det helt enkelt att du köpte en biljett och fick då ta del av ett innehåll. Sen så jobbade vi en hel del med sponsring från företag och privatpersoner. Där företag kunde då köpa sig någon form av synlighet i sändningen eller ett annat värde på ett eller annat sätt. Och privatpersoner kunde då vara med och sponsra. Man kunde köpa en timme av sändningen och då syntes man lite i bild där och fick stoltsera lite med det. Vi jobbade även med att driva prenumerationer till oss själva via Patreon. Vi pratar mer om senare. Vi gjorde aktioner med historiska föremål från Medeltidsveckans historia. Och vi hade försäljning av profilprodukter. Och sammantaget så var ju det här ett sätt för oss att nyttja alla de resurser vi hade genom det digitala formatet och det vi hade byggt upp sedan tidigare, exempelvis profilprodukter, det ville vi flytta med in i det här nya formatet, samtidigt som vi då letade efter vilka intäktsmodeller passade bäst för vilka delar av den produkt vi ville skapa. Så att vi startade med en kampanj på Kickstarter där vi ville nå 300 000 kronor för att då täcka några teknikkostnader, men framförallt artistarvoden, så att alla som medverkade i sändningen då skulle ha betalt enligt kollektivavtalsnivåer. Och det blev en bra lösning både för att det skapade engagemang hos publiken, men det gav också människor en vilja att kommunicera redan ganska långt innan själva sändningarna, så började folk dela den här kampanjen och vi nådde ut rätt brett. Och då hade vi ju vunnit två saker, dels att folk kunde titta på kampanjen och helst och stötta den, men även att målgruppen då visste om att det var på gång en digital medeltidsvecka. Är det tekniskt komplicerat att dra igång en sån här crowdfunding-process? Nej, det är superenkelt. Och vi hade ju också fördelen att kunna titta på tidigare Kickstarter-kampanjer. Så då hade vi en lyckad tidigare kampanj som ett exempel som vi kunde visa upp för vår styrelse. Vi kunde visa upp den för våra samarbetspartners och säga att det här är hur många procent över målet som den här kampanjen nådde. Men det kan man ju också se kännas som lite otäckt om man ska dra igång något när man inte riktigt vet vad det är man ska göra. Att man på något sätt går ut och kommunicerar det innan det finns en färdig idé om vad det ska bli. Men vi var ju väldigt ärliga med det också, att det här är vad vi vet, och vi var också, kommunikationsplanen som vi satte var vi ska kommunicera regelbundet, vi ska berätta hela tiden hur vi tänker och skapa ett förtroende för att vi jobbar framåt mot ett trevligt mål som alla vill. Så vi var ju måna om att förvalta varumärket och varumärkeslöftet också. Så då i de här betalmodellerna så är det för att ni ska kunna fortsätta göra det ni tycker om, så är det här det vi erbjuder er att hjälpa oss med. Ja, det var kanske den största insatsen egentligen i att välja både betalmodeller men även hur vi skulle genomföra dem. Att vi tittade på hur andra gör. Och då började vi ju givetvis kring olika evenemang eller event. Hur har event finansierats online? Men sen så började vi ju även fundera över, hur har andra gjort? Och då kom ju då sådant som Patreon, alltså en prenumeration eller en liksom koppling mellan oss som kreatörer och den som är konsument. Och att man då skapar inte bara liksom en prenumeration på innehållet, utan lika mycket bygger en gemenskap eller ett community kring det hela. Och det var ju någonting som vi lärde oss en hel del från hur andra kreatörer, alltså ofta innehållsskapare eller poddar eller
YouTubers och andra. Vi såg det bland annat i Neil från RMC Retro från förra avsnittet som har byggt egentligen hela sin finansiering på Patreon. Och det var ju den typen av exempel som vi sedan översatte in i Medeltidsveckan och med mycket fokus på hur kan vi ta det här vidare, inte bara komma någon vart här och nu, utan det här behöver ju leva kvar, det behöver förädlas, det behöver utvecklas och det behöver vara en tillgång för Medeltidsveckan många år framåt, och då är det ju viktigt att också bygga den långsiktiga relationen. Hur skulle ni säga i efterhand att liksom, var det några system som fungerade bättre eller är det några ni skulle ha valt bort? Eller? Vi hade ju en skön mix av att vara producenter för den här sändningen samtidigt som Björn och jag satt i sändning. Och det kan man ju säga efteråt att det påverkade lite grann när vi inte kunde sitta bakom kulisserna och vara med och lösa alla tekniska problem. Som quizet exempelvis. Quizet, vill du säga något om det, Björn? Det var slitigt. Quiz var ju för oss ett sätt att bygga in en både en rolig aktivitet mitt i sändningarna men även kunna koppla en betalning till det. Och det fungerade så att för alla kunde se själva tävlingen, alla kunde se quizet, men för att vara med och tävla om priserna som vi gav ut, så då var man tvungen att antingen vara prenumerant på Patreon på den högsta nivån la vi ut det, eller köpa en styckevis biljett. Och först då fick du ett formulär där du kunde fylla i och vara med då, som sagt, i på riktigt i det hela. Och det var ju dels en del för att skapa engagemang hos målgruppen. Det är ju roligt, folk gillar att inte bara vara passiva. Men det var ju väldigt tydligt, det var väldigt enkelt för folk att förstå. Ja, men jag köper en quizbiljett, då kan jag vara med och vinna priser. För det var väl en av erfarenheterna som vi tog med oss, att det är ganska svårt. Ju mer man komplicerar betalmodellen och ju fler olika steg man har, desto mer måste man ju också jobba med tydligheten i kommunikationen. Och där kan det vara lätt att få en övertro på att ja, men vi har ju berättat om det här. Men på nätet kommer och går tittare i oerhört stor utsträckning. Eller framförallt om du slutar en sändning med att där är enda kommunikationen kring att det finns en möjlighet att betala eller att donera. Då kommer du ha missat alla som stänger av någonstans innan man kommer till den punkten. Samtidigt vill du ju inte hamra sönder hela sändningen genom att rapa upp ett budskap hela tiden. Utan du måste hitta en avvägning, och det gjorde vi mycket genom att dels ha rullande hälsningar från andra som hade donerat i bild hela tiden. Så att vi skickade helt enkelt, om du donerade, swishade in en peng och skrev en hälsning, då kom den i rutan senare, och då hade vi ju en möjlighet därigenom att kommunicera att de här, dels att det fanns en donationsmöjlighet, sen att det fanns andra som var med och donerade pengar, och att du också kunde få en känsla av att jo, men jag är med här, jag syns i bild. Vi kunde ju alltid peka upp i sändningen, peka upp mot en ruta som låg i grafik genom datorn. Det fanns liksom ingenting fysiskt vid oss. Men, och det som vi också hade till fördel var att vi hade ett väldigt interaktivt sätt mot tittarna. Så att i chatten på YouTube till exempel så var det ju ofta som andra tittare svarade på frågor från någon som undrade, men hur går det här till och hur gör jag det här? Och så hade de små, det var lite grann som på en fysisk arena där folk gör vågen. Istället så gick det små vågor genom vår chatt med att någon sa, men nu är det dags att lägga in lite swishpengar igen, och nu är det dags för det här, nu har jag swishat en femma för det här. Så mikrodonationens kraft är ju jättestor. Vi hade också PayPal för internationella tittare. Nu hade vi mest information, eller det mesta av våra sändningar var på svenska, men det fanns ju också ett internationellt perspektiv på det här, så att vi hjälpte olika tittare att betala på det sätt som passade dem bäst. En annan grej som ni gjorde var att ha försäljningar på Tradera. Varför valde ni att göra det? Det handlar ju också om lite grann vad vi är för någonting. Medeltidsveckan har funnits så länge så att vi har vår egen historia nu. Ett sätt för folk att på ett roligt sätt kunna bidra med donationer. För det är ju det är. Vi säljer en sak som har ett kanske inte så högt monetärt värde, men som kan ha ett känslomässigt värde. Jag vet inte om vi kan lägga in ett klipp på när vår
kollega Kattis, som vi kallar Kräng-Kattis, sålde in ett par stickade ringbrynjedelar. Så att det finns liksom lite flöjt att ta. Alltså 40, förlåt, det, nu går de här grejerna ut som vi har. Ah, hur många ska ni? Ah, jag vet inte vad jag ska klicka här. Hjälp mig. Nu, Jag hjälper dig. Vi fortsätter att prata om byxorna alldeles snart. Är det där vi är? Ja. Så, om 29... gör ju en superhjälteinsats här genom att bjuda på sig själv så mycket så att vi inte, ingen i det här rummet, varken tekniker eller jag som programledare, kunde hålla mig för skratt. Och det var ju någonting som skapade sån lycka i chattgruppen bland våra tittare. Vi kunde ju verkligen se inför de här aktionerna som löpte ut 3 varje dag hur det small till i antalet tittare. Folk längtade efter att få se de här aktionerna löpa ut. Och vi kunde ju sälja saker som en affisch till exempel, eller vi kunde sälja de här ringbrynjedelarna eller små souvenirer. Och det som vissa av de här sakerna stack iväg och blev oerhört mycket pengar av, för folk vill ge när det är så här härlig humor. Är det också någonting med auktioner till skillnad från annan försäljning, till skillnad från att hänvisa till en webbutik, alltså att man får en annan sorts engagemang i en auktion? Vi valde ju att jobba med Tradera i det här fallet och sälja unika objekt där, och det gjorde vi skilt från, vi sålde ju också vanliga profilprodukter i en webbshop, medans de här artefakterna som vi kallar det var ju gjorda för att dra till sig uppmärksamhet och framförallt att kombineras med sändningen så att det fick synlighet därigenom och en vanlig plattform som väldigt, väldigt många människor använder sig av, i det här fallet att Tradera, där vi också jobbade med det faktum att ge dem ett lågt utropspris så att det blir många bud, stort engagemang kring varje objekt, vilket gör att det får större spridning. Och även där fungerar det ju som i sociala medier att objekt som har många bud och visa stort intresse, de kommer högt upp i de olika sökfunktionerna eller i synligheten där. Det här är ju inte olikt hur andra välkända plattformar, exempelvis Musikhjälpen, fungerar där, som också använder sig av Tradera, och det var ju rakt av därifrån. Vi tog inspirationen, tittat på Musikhjälpen, hur kan vi ska få med oss någonting av det de gör väldigt bra på sina engagemang in i vår sändning. Så jag tänkte också passa på att fråga, för nu har vi pratat om er försäljning, eller det här hur man kan att Tradera också är en sorts social plattform då, eller att det kan finnas någon interaktivitet i det. Men ni har ju också experimenterat också med att ha en marknadsplats. Där då andra, alltså, för det har ni ju haft den här fysiska marknadsplatsen på festivalen. Hur fungerade det att överföra en fysisk marknadsplats till ett digitalt sammanhang? Den hade vi delat upp i olika segment. Dels kunde man som marknadsdeltagare, vanlig marknadsdeltagare, finnas med i en länklista där vi länkade till webbshoppen för respektive företag. Och sen så hade vi också ett erbjudande där man kunde få träffa människorna som är försäljare och hantverkare. Och då kunde vi, som vi kan se ett exempel på här, ringa upp och intervjua någon. Där valde vi en Zoom-kanal, att man kunde kliva in i mötet som att kliva in i en butik. Där visade det sig att det var för besökarens del en större tröskel än att komma in på en vanlig fysisk marknad. Och det är någonting vi bär med oss nu inför nästa sommar. Jag tror att en av sakerna vi inte gjorde rätt vad gäller den digitala marknaden var ju att vi försökte göra en alldeles för rak översättning däremellan. Och det innebar helt enkelt att det inte blev ett format som folk tyckte om. Det bör man nog akta sig lite grann för och inse att det digitala mediet är inte bara ett interface på det fysiska. Det går inte att göra en likställning mellan att det man gör fysiskt kommer att fungera om man flyttar över det, utan det är andra sätt och det kräver andra anpassningar. Och det kräver också sina egna lösningar och produkter. Ni jobbar också med sponsorer som en intäktskälla. Hur skiljer sig det arbetet från andra år? För sponsorer har ni haft hela tiden, misstänker jag.
Att ha sponsorer är ju ett samarbetssätt. Vi vill ju visa upp hur mycket fantastiskt som våra samarbetspartner kan erbjuda våra tittare. Och här hade vi möjlighet att göra som tv-reklam. Det har vi ju aldrig haft förut. Tidigare har vi fått arbeta med produktblad. Vi har arbetat med loggor och programtidning. Liksom visa upp fysiskt på våra platser. Men nu kunde vi ju komma hem till folk i soffan. Och det är ju en väldigt kraftig digitala produktplaceringen. Men också att bjuda in våra samarbetspartners. Ett av de bästa exemplen på lyckat samarbete som förgylldes av att vi hade en digital sändning, det måste jag ändå säga, är hur vi gjorde med Region Gotland. Så då är Region Gotland intresserad av att stärka sig inom till exempel lärare. Man vill att det ska flytta hit fler vårdpersonal. Men det finns också massor av andra tjänster som är viktiga för Gotland att rekrytera till. Så då använde vi kraften i det här engagemanget och bjöd in varje morgon en eller flera som har flyttat till Gotland tack vare Medeltidsveckan. Och så fick de prata om sitt jobb och vad som engagerar dem. Och sen efter varje de här frukost with Frida and Friends så fanns Region Gotlands tjänsteman med i chatten och svarade på frågor. Och det var liksom länkar till mejlsidor och annat. Ja, men överlag så är det en av de viktigaste sakerna med att jobba online, att det behövs en relation och det behövs hela tiden underhålla den relationen, och då är ju chatt det kanske det vanligaste och på många sätt också det viktigaste redskapet man har, eller kommentarer eller på andra typer av interaktioner där. Och det kan vi inte nog understryka hur viktigt det är att också fånga upp det som sägs där, så att det inte bara går ut i ett svart hål. Men sen även att stimulera till att andra fångar upp det som sägs och svarar på det eller spinner vidare på det eller vad man nu gör. Och att kommunikationen inte enbart är enkelriktad från dig som liksom avsändare till den andra som mottagare, utan du har ju även, om man lyckas väl, en kommunikation mellan mottagare till en annan mottagare som kommunicerar mellan varandra. Och genast så börjar ju dynamiken ta fart där, och då skapas ju också det här som på engelska kallas community, eller som inte riktigt har ett riktigt bra svenskt ord för. Det är någon form av gemenskap, men det är också en aktiv gemenskap. Det är inte bara att man tycker om samma sak, utan det är också att man är engagerad i samma sak och jobbar på olika sätt för att berika det. Nu är ju Medeltidsveckan ett sånt evenemang som har ganska mycket av gemenskap och dialog mellan de som deltar, men det är ju inte alltid man har det vid museibesök eller så, medan man har den möjligheten kanske mer då digitalt. Hur ska man tänka just kring det här att skapa en gemenskap digitalt, och hur gör man för att få folk att också börja kommunicera med varandra och inte bara med er? Det där är ju den klassiska knäckfrågan för alla som jobbar med kommunikation, men att bjuda in till samtal. Det finns ju massor av tekniker för att öppna upp för frågor och skapa lite så här, hur tycker ni kring det här? Vi såg en jättestor skillnad mellan vår produkt Turnerspelet och vår produkt Sändningen, där vi hade en egen chatt som gick parallellt med sändningschatten, som var annorlunda. Men det var ju mer som ett sportevenemang, och det var många som aldrig hade sett turnerspel förut som märkte liksom att det här har jag missat tidigare. Så jag tror att man behöver jobba med klassisk god kommunikation för att fånga upp den här, locka folk att vilja engagera sig. Vad skiljer publiken som kom jämfört med en publik som brukar komma? Var det någon målgrupp som ni inte lyckades hitta? Det var antagligen flera målgrupper som vi inte lyckades hitta. Jag kan på rak arm säga att till exempel barnfamiljer, som är de som går på turnerspelen i vanliga fall, de missade vi lite grann att berätta. Vi berättade inte för dem att vi hade turnerspel, att vi hade en fantastisk sportsändning som var, för första gången kan du komma riktigt, riktigt nära de här hästarna. Vi glömde bort dem. Glömde bort att prata om det. Vilket vi ser sen på säljsiffrorna. En annan intressant målgrupp är hur vi vann nya grupper utifrån de
redan etablerade besökarna. En forskare på ett universitet som har kontaktat mig efteråt och sa, jag hade ingen aning om att det här utbudet fanns och den här delen av Medeltidsveckan har jag aldrig sett förut. Och barnfamiljer som nu kunde vara del i aktiviteter som de annars måste välja bort för att de behöver natta barnen. Ni har berättat om de här olika betalmodellerna som ni använder parallellt. Och om man då står i begrepp och liksom börjar experimentera med det här, vad är det viktigaste medskicket från er angående just det här? Ska man pröva många olika betalmodeller parallellt eller ska man liksom koncentrera sig på en? Eller hur ska man tänka? Jag tycker att man ska tänka så att man är mycket mer på besökarens villkor. När ett traditionellt museum eller en kulturaktivitet bjuder in till fysiska besök, då kommer ju besökaren till en och man äger lite grann situationen. I en digital sändning så är det precis tvärtom. Du som sänder får anpassa dig till tittarens villkor, till din besökares villkor. Och därför behöver man också kunna variera sin betallösning utifrån olika målgrupper. Alla har ju också olika förutsättningar, både tekniskt och juridiskt och policymässigt. Vilka typer av betallösningar, vilka plattformar får man använda och så vidare. Och där är väl viktigast att se innehållet först. Fundera över så här nyckelfrågor som, är det här ett innehåll som är viktigt för oss att varje person som tar del av det betalar? Då ska du välja en sån modell. Men om du har svårare att säga, du har svårare att helt enkelt veta om folk kommer tycka om det eller inte, då är det antagligen bättre att prova med öppna lösningar först och titta på att försöka konvertera det till ett köp i ett senare skede. Ja, det där var ett samtal vi hade för några dagar sedan och försökt klippa ihop det här lite grann. Det finns givetvis tillgängligt på Riksantikvarieämbetets YouTube-kanal och kommer även på det här evenemangets webbsida att komma upp där under eftermiddagen, och sen så kommer vi att komplettera med mer material här efter detta. Ja, och nu har ni då fått höra exempel på sånt som fungerade ganska bra och några exempel på sånt som fungerade lite mindre bra. Och vi tänkte att vi vill ge er utrymme att prata med varandra lite grann om det här. Vilka insikter har ni fått av att ta del av det här exemplet? Och kanske också vilka insikter ni har fått av att ta del av de exempel som har nämnts i chatten också. Så vi tänker att ni går ut i såna här breakout rooms och så återsamlas vi 10 över. Och så får ni diskutera med varandra om vad ni tar med er från de här exemplen som har nämnts. Härligt hörni, jättekul att se att så många av er är kvar här nu på fredag eftermiddag klockan 14:12 och har varit engagerade i gruppdiskussion och haft en lång januari-arbetsvecka, sista veckan i januari till och med. Så, alltid något. Vi vill verkligen tacka så jättemycket för att ni har varit med här. Ja, vad var det hette nu igen? Vad sa du? Tacket som du fick lära dig. Nej! Jack Sacker. Either. Jeremy kanske är kvar. Bra Björn, det var mig helst nära. Inte. Det var nära, ja. Ja, precis. Ja. Nära, lite som det där. Nej, det var där. Några skriver här, jättebra med gruppdiskussioner. Och det är väl härligt, för att det kommer det faktiskt vara betydligt mer av inför sista webbinariet. Där vi kommer att, vi kommer också ha en inledning där vi tittar på lite olika delar. Sen så kommer vi att ägna en lite större del av det webbinariet åt just gruppdiskussioner och gruppövningar där vi ska jobba med det här och ta några steg mot att skapa sin digital strategi. Ja, eller hur det nu var, om det skulle heta museistrategi. Eller museistrategi, ja, precis. Ja, det är ju faktiskt ett jättebra bra del där, eller bra inslag.
Det var nog det var det som var på den formella sidan. Ja, kanske jag vill tid och datum säga det här. Vi hade ju en liten omröstning där. Just eller vad bra. Man ska säga. Och där några av er svarade att ni kunde tänka er och kanske vara lite engagerade i en eventuell fortsättning. Mm. Om ni känner så får ni jättegärna mejla till Björn Sundberg och ni kommer få en mejladress här. Så kan ni vara med också i samtalet om den här fortsättningen. Exakt. Mm. Och det är ju inte på något vis färdigt hur vi gör det, utan det gör vi ju gärna tillsammans med det, för det är ju någon form av nyckeldel i det här, att vi ska göra det på ett sätt som passar så många som möjligt. Nu kommer vi att slå av inspelningen. Och nästa formella del av den här webbinarieserien är då fredagen den 12 februari klockan 13-14:15. Men ni som vill hänga kvar lite grann får väldigt gärna göra det, så har vi lite sånt där konferenshäng, det där minglet som blir kvar helt utan agenda och med fri talarlista. Och de som vill får gärna hänga. Övriga, tack så jättemycket för idag och på återseende. Tack så mycket.